Hur är det här? Och du blir också känslosam här. Nej, för det var skit att komma in. Jag förstår det. Jag fattar verkligen att det var inte roligt. Alltså. Och jag tycker det är jättekonstigt att oavsett vilket humör man är på, att man inte kan bemöta en person som kommer hit och välkomna den på ett bättre sätt. Alltså det är vad jag tycker. 110%. Hon kommer upp för att presentera sig och jag tycker det är under all kritik. Jag tänkte väl när Niklas försökte stötta henne lite att haha bullshit, jag vet att du tycker så illa om Monica. Så det kändes lite som bara ja, kör ditt spel men jag vet vad du tycker i grunden. Det var inte så att storbonden kom upp och sa till oss, här är våra nya deltagare, utan Monica trippar upp, säger hej och stänger dörren. Jag vet inte hur vi ska kunna bemöta henne just i det läget. Men jag hoppas att vi har gjort rätt för oss efteråt. Ja. Ja, men helt ärligt så har jag lite halvsvårt för Monica. Hon tar inte ansvar för någonting och gör helst så lite som möjligt. Däremot så känner jag att man inte ska behandla folk orättvist. Och hon hade precis kommit hit till farmen så jag tyckte det var viktigt att då får man ett klokt välkomnande. Men, och Niklas, vad tänker du om det? Hade det blivit bättre om du hade klivit upp så som Sissi sa här, tror du? Jag vet inte hur det riktigt ska förändra själva bilden. Alltså det kom upp en helt ny person och ska jag, för att jag är storbonde, hålla hand med henne? Jag tycker det är jättekonstigt. Alltså så här, nu vet jag inte alls hur allting var, men uppenbarligen så tyckte du var jävligt jobbigt och något var inte rätt. Dagen efter var det ju jag som tog tag i och bad alla presentera sig för Monica. Och det kanske jag kan tycka är storbondens uppgift också, se till att hon känner sig välkomnad ordentligt. Ja. Vad tänker du kring det? Men det är absolut en väldigt bra reflektion att ta in. 110%. Jag ber jättemycket om ursäkt för det. Det var absolut inte meningen att inte presentera det för alla. Det är 110%. Godkänt. Ja. Jag har ju tänkt på det hela tiden. Varje dag. Visst, de har ju blivit, alltså man har ju kommit dem närmare och så, men inte med alla. Och det känns fortfarande att de inte vill ha mig här, så det är skitjobbigt. Alltså kylan mot Ivy, att typ de inte ville ha henne. Det tog nog mycket mer på mig än om det bara hade varit mot mig. Alltså så ja.